Jag tror man måste se de här attackerna inom ramarna för just det som sker. Och ovanpå det som gör att det är ännu mer liksom spända spänt klimat är ju framförallt konfrontationen mellan president Macron och Erdogan i Turkiet, som där det pågår ett intensivt ordkrig och där båda har intagit en ganska hård inställning mot varandra och där det verkar trappas upp. Så att det är ingen bra situation som Frankrike befinner sig i. Jag noterade exempelvis igår att det hade gått ut varningar från fransk polis att det eventuellt skulle kunna komma några dagar i närtid. Så jag förstår det rätt bara, Magnus. Du menade att Macrons agerande gentemot terror som har hyllats en hel del, att det också har fått extremister att känna sig trängda på något vis? Nej, men de kommer alltid att känna sig trängda, men de kommer att försöka utnyttja detta, och vad det egentligen handlar om är att försöka göra ett så chockartat terroraktion som möjligt, så bestialiskt möjligt att det skapar motreaktioner, och det gör det lättare för islamistiska extremister att rekrytera. Det gör det lättare för högersidan också att elda på, så de försöker liksom eliminera den här marken i mitten, och det blir lättare för dem att agera. Så att det här är ingen bra situation som Frankrike är i nu. De är i stormens öga.